Idag har ju 12 LO-förbund enats om sina krav och en gemensam samordning. Vad innebär det Marie? För det första känns det väldigt bra, väldigt starkt att vi har lyckats samordna oss för det är det som är liksom själva essensen att vi tillsammans stöttar varandra nu i den här avtalsrörelsen vi har framför oss. Och en av de sakerna vi har kommit överens om det är att fortsätta den låglönesatsning som vi har haft nu under ett antal år. Vi har kunnat se att den låglönesatsningen har gett våra lägst avlönade medlemmar lite mer i plånboken och vi kan också se att skillnaden mellan kvinnor och mäns lön har minskat och det är väldigt positivt. så att, eh, vi, är, vi tycker att det är, det är starkt att vi ändå har klarat av att samordna oss så här långt. Och förutom låglönesatsningen, vilka andra krav har vi gemensamt? Ja, Det handlar om att förstärka upp våra avtalsförsäkringar. Att se till att avtalspensionen betalas in tidigare så att man kan få en högre pension när man går i pension. Det handlar om att se till att få en bättre rehabiliteringsverksamhet så att våra medlemmar, när de skadar sig på jobbet och blir sjuka, att de faktiskt kan återgå och inte hamna mellan stolarna och uh, bli utförsäkrade. Och det handlar också om bättre skydd mot sexuella trakasserier. Så vad händer nu framöver i avtalsrörelsen? Ja, nu har vi ju satt ramarna kan man säga, så alltså nu fortsätter finliret. Så nu kommer vi att diskutera eh, lönökningsnivån var den ska ligga någonstans, alltså den här siffran vi ska komma fram till. Och det gör vi tillsammans facken inom industrin, men det gör vi också samtidigt inom LO. Och det kommer att ta ett par veckor innan vi, vi kommer fram till en siffra som också kommer tas i LOs styrelse. Men sen är det också så att vi har ju själva vårt avtalsråd där de här frågorna ska processas vidare. Mm. Ja, avtalsrådet är ju då 205 personer som finns på våra arbetsplatser. De kommer till Stockholm och då ska vi träffas i två dagar, diskutera den här LO-samordningen, FI-plattformen och vi ska också gå igenom 265 motioner, olika förslag som våra medlemmar har skrivit om hur vi kan förbättra våra avtal. Den 20 december är det dags sen för oss att överlämna våra krav till arbetsgivarna och de lä lämnar över sina krav till oss. Därefter tar vi några dagars julledighet och sen är förhandlingarna igång.